Kan teknisk förvaltning och fastighetsservice bli enklare för fastighetsägare och bostadsrättsföreningar? Ja visst! Trusty betyder fastighetsförvaltning med en kontakt. Vi sköter och underhåller fastigheter och försäkrar att besiktningar, säkerhet och krav uppfylls. Vår fastighetsservice förebygger och åtgärdar problem. Och behöver ni byggprojektledning kan vi det också. Besök oss på trusty.se eller ring oss på 08 533 384 40 så berättar vi mer.